För att kunna göra de här bedömningarna så behöver man dels gå in tidigt, men man behöver också ha kunskap och kompetens för att kunna göra det. Man behöver ha kunskap och kompetens för att kunna prata med barnet. Man behöver ha kunskap och kompetens för att se vad det är för uppgifter, hur man ska hantera uppgifterna och hur man ska hjälpa familjen. Och jag tror att här finns det en risk att man kanske tänker många barn eller alla barn eller de flesta föräldrar. Jag tror att det är otroligt viktigt att man gör en individualiserad bedömning. Och då behöver man ha kunskap som handlar om våld, som handlar om omsorgsbrist, som handlar om mående hos föräldrar, som handlar om hur en konflikt kan påverka föräldrar, hur en konflikt kan påverka ett barn. Alltså det är ett ganska komplext kunskapsområde som beslutsfattarna behöver antingen ha själva eller åtminstone ha tillgång till expertisen. När vi befinner oss i Sverige så har socialtjänsten ett mycket stort ansvar för stöd och skydd när det gäller barn. Och det gäller också barn i vårdnadstvister eller barn vars föräldrar är i separation. Så därför så handlar det här också om socialtjänstens arbete. Och där har vi ju i svensk rätt en uppdelning mellan familjerätten och de som har hand om de så kallade barnavårdsutredningarna. Och här behöver vi också se över att vi inte riskerar att barnet hamnar antingen i det ena systemet eller i det andra systemet. Utan att man ska kunna samordna de här systemen så man kan använda de utredningsmöjligheter man har inom ramen för en barnavårdsutredning. Även när vi befinner oss i en familjerättsutredning. Så utredning, kompetens, samtal med barn och en individualiserad bedömning av vad det är just den här familjen och just de här barnen behöver. När en förälder väljer att vända sig till domstol så har situationen gått väldigt långt många gånger. Så att man vill ju förstås att samhället går in med insatser och hjälper familjen i ett tidigare skede. Skulle man ju vilja att det fanns ett multidisciplinärt team eller motsvarande, alltså med den här kunskapen om barns behov, om våld, om övergrepp, om omsorgsbrist, om föräldrars och barns behov i konflikter. Att det fanns redan tidigare.